Kajan, det är bäst, men inte länge till. Ifall du har en big penis, hur lång är den? Du är det sämsta vi någonsin sett, men blir bara värre att vi ska pumpa dig hårt. Sperman rinner ner för våra egna ben. Slappna av så går det att sätta på dig. Om du tröttnar fort så kör vi på. Ont i röven ska du få. Och vi ska göra färg av dig nu. Du måste klara av det här. Genom hela jävla natten. Du borde nog testa Blackjack då och då. Vi pippar ihjäl den där. Hoppas han inte är storknad. Han borde nog ha lärt sig suga eller så. Bli en fag. Gå och pippa om du blir horny. Bli en fag. Det blir jobbigt, det ska du tro. Bli en fag. Med Haile, Vemon och Kores styrka. Tillsammans så ska vi ge dig en orgasm. Våra tankar gör oss kåta, så jättekåta. Gör som vi säger åt dig, så får du HIV. Du ska pippa för ditt eget liv. Vill vi att du ska, annars slutar vi att göra fag av dig nu. Bli en fag, gå och pippa om du blir horny. Bli en fag. Det blir jobbigt, det ska du tro. Bli en fag. Med Haile, Vemon och Kores styrka. Tillsammans så ska vi ge dig en orgasm. Bli en fag. Gå och pippa om du blir horny. Bli en fag. Det blir jobbigt, det ska du tro. Bli en fag. Med Haile, Vemon och Kores styrka. Tillsammans så ska vi ge dig en orgasm. Kajan, det är bäst, men inte länge till. Ifall du har en big penis, hur lång är den? Du är det sämsta vi någonsin sett, men blir bara värre att vi ska pumpa dig hårt. Sperman rinner ner för våra egna ben. Slappna av så går det att sätta på dig. Om du tröttnar fort så kör vi på. Ont i röven ska du få. Och vi ska göra färg av dig nu. Du måste klara av det här. Genom hela jävla natten. Du borde nog testa Blackjack då och då. Vi pippar ihjäl den där. Hoppas han inte är storknad.